jag ser ju att dina två senaste uttag inte har blivit inbetalda. Men jag behöver ju medicinen. Jag förstår det, men jag... Nej, jag förstår inte. Det blinkar liksom i hjärnan. Jag blir bara helt skitmaxad utan det. Alltså jag kan verkligen... Det är liksom... Det. Ja, förlåt. Men jag jävla sitter här! 60 spänn är skitfulligt ju. Jag har massa reklamera på. Beyond thin. Vadå? Att jag skulle ha en smak då? Det var kondomer jag sålde. Det var inte så att jag sålde knark eller något. Nästan som att knark hade känns mindre konstigt och... Ja. Är det här? Va? Jag har ADHD. Och jag har varit utan min medicin nu i flera dagar och det har varit sämst. Alex var en helt jävla sjuk. Jag vet, jag kan inte sitta still med 5 minuter jävla strobb i hjärnan. Jag vet bara att du inte skulle orka med mig. Det... Varför inte? Vad skulle du säga då? Vad är jag för typ av person?